Välkommen till internationella relationer med Christian här. Och idag ska vi titta lite på vad en suverän stat är för någonting och hur vi kan definiera detta. Det första vi har att titta på det är då, alltså, vad är det som överhuvudtaget utgör en stat? Vad är det som kan bilda en stat? Och då finns det två tankar. Den ena tanken det är att det är en nationstanke. Alltså att ett folk bildar en nation. Och det är alltså ett folk då, till exempel svenskar, vi utgör. Alla svenskar vi är samlade i en nation. Och det är då den svenska nationen Sverige. Och då brukar man också definiera medborgarskapet att det kommer med blodet så att säga. Alltså att om två svenskar får ett barn så är det här barnet svenskt. Därför att man får medborgarskapet utav föräldrar. Så att om ett svenskt par föder ett barn i Thailand så blir barnet ändå svenskt medborgare. Och det, så har vi det här till exempel, det är våra regler och därför är det ju ganska så logiskt för oss att vi har det på det viset. Och alltså det som gör oss till svenskar och det som ger oss medborgarskapet, det är då att vi föds utav svenska medborgare. Så medborgarskapet ärvs av föräldrarna liksom. Den andra tanken som man brukar kalla för medborgarskapstanken istället, det är att det mer är marken som skapar nationen. USA till exempel har den här idén. Alltså föds du på amerikanskt territorium så är du amerikansk medborgare. Illegal immigrant i USA som föder ett barn i USA, då blir barnet amerikansk medborgare. Om ni åker till USA och jobbar som au pair eller något annat och blir gravida och föder ett barn i USA så blir det här barnet per automatik amerikansk medborgare. Du blir inte det nödvändigtvis, men ditt barn blir. Och då, liksom så, vad är det då som kan utgöra ett folk? Alltså medborgarskapstanken så som man har i USA är ju lättare att definiera egentligen. Det är alltså, det är enkom ett medborgarskap som utgör en nationalitet. Medan i Sverige, alltså svensk, är det beroende på att vi har liksom någon typ av svensk kultur, har vi någon typ av svensk religion, alltså så. Det brukar kunna ställa till. Det är ju så att i Europa så har vi inga nationer utom en som inte har några minoriteter. Det är bara Island som inte har någon naturlig minoritet. Annars så har både något folk i länderna som faktiskt har varit där väldigt, väldigt länge och som också betraktar sig som ett folk som skulle ha en rättighet att ha en nation. Liksom. Samerna i Sverige till exempel. De är inte så många men de har alltid funnits här. Liksom. Och är de inte svenska då till exempel. Och sånt. Så det kan röra till. Det är ett hörn som Sverige där det är ganska så lugnt och städat. Är det här inget problem. Men i delar av världen där det finns väpnade konflikter och annat. Så är just det här nationstanken, folk och sådant en av de stora anledningarna till att det kan bli konflikter. Ett stort folk som kurderna till exempel har ingen egen stat. Och det vållar hela tiden problem för stater som Turkiet och sådant. Och det vållar problem för det kurdiska folket också. Men det, och det som är liksom problematiskt här då, det är ju då, vad är det då som gör att en stat blir definierad som en stat? Vi har på kartan här kan du se det är två stater. Eller
det är Israel, Palestina och kartan under där och Sverige. Varför är Sverige och Israel definierade som stater men inte Palestina? Vad är det som har gjort det här liksom? Och då är det så att då finns det vissa krav som FN ställer. Det första det var det här med att regeringen ska effektivt behärska det territorium och ha en existerande statsapparat. Att om vi använder exemplet här nere oftast i Skåne med danska polisen. Om den danska polisen kommer över bron och åker in här inne i Lund och ska börja arrestera mig och stå här och bråla på den skulden, så kommer jag inte att lyda dem. För att det är nämligen inte den danska regeringen som behärskar det här territoriet. Och den här, utan det är den svenska. Och den svenska regeringen kan uppvisa det här på väldigt många olika sätt. Att det, är liksom, det här är svenskt område. Vi betalar skatt i Sverige och vi lyder den svenska polisen etc. Och om en stat kan visa det här så har de liksom ett bevis på inför FN och inför omvärlden att det är vi som ska styra det här området. Och det här är en av anledningarna till att många minoriteter använder sig utav terrorism som ett medel att nå en självständighet. Därför att man menar att kan man visa då här att haha, vi är, det är inte den spanska staten som styr i Basken. Det är inte den brittiska regeringen som styr på Nordirland etc. på de här områdena där vi har haft problem. Då tycker man sig själv att man har en större anledning att kunna få bilda en egen stat. Andra kravet som finns för att det ska kunna definieras som en stat, det är att organisationen ska vara den högsta auktoriteten inom sitt territorium och ska ha maktbefogenheter över individerna inom territoriet. Samma sak här egentligen, alltså att man behärskar området och man har en existerande statsapparat, man har också befogenheter. Så det räcker inte med att det finns svensk polis i Lund, utan de måste också ha högsta auktoriteten. Befolkningen lyder den svenska polisen, inte den danska. Och den svenska polisen har befogenheter att till exempel arrestera folk här. Det har inte den danska. En dansk som begår ett brott i Lund arresteras utav svensk polis, inte utav dansk polis. Och det är liksom så. För oss är det naturligt egentligen om vi tänker efter. Det är klart att det är svensk polis som ska styra här. Organisationen måste ha nått en utvecklingsnivå så att den har kapacitet att upprätthålla diplomatiska förbindelser med andra stater. Det måste alltså finnas ett utrikesdepartement, någon att förhandla med, sådant. Det måste finnas skatteintäkter, justitieminister, försvar. Alltså, det måste vara en stat med de här maskinerna liksom så. Den världens minsta stat i befolkning som vi pratade om lite på lektionen antar jag är Pitcairn Islands som består av 48 stycken medborgare. Men de här 48, de har liksom, de har ett parlament till exempel. I det sitter 36 stycken av dem, så det är 12 som inte är representerade i riksdagen liksom. Men de har ändå, de har liksom organisationsnivå hög nog att kunna liksom fungera som en stat. Sen är det ju inte någon stor och mäktig stat eller något sånt. Till ytan så är Vatikanstaten en egen stat, och inte heller speciellt många invånare. Men viktigt är också att tänka på att alltså, folkrätten, FN, tar inte någon som helst hänsyn till hur en regering kom till makten. Det finns alltså inget demokratikrav till exempel för att en stat ska bli erkänd eller
att det var i allmänna val som man utsåg ledaren eller något sånt. Sådana krav finns inte. Utan man tar liksom, man tittar på den enskilda. Men egentligen så spelar inte det här heller så jättestor roll. Utan det som det handlar om till syvende och sist är om staten är erkänd utav viktiga andra stater. Är man medlem i FN, då är man erkänd utav världssamfundet. Då är man liksom en, då är man en stat. Men för att man ska bli medlem där så måste alla, då måste de permanenta medlemmarna i säkerhetsrådet, vi kommer att prata om det här längre fram, då måste de erkänna staten. Om vi tittar på kartan här så ser vi att det är väldigt många, Kina, Ryssland, Sverige har erkänt, Indien har erkänt Palestina, men några stycken stora, USA har bland annat inte gjort det, och USA är väldigt negativa till att en palestinsk stat ska bildas just nu, för att man menar att det kommer att förstöra fredsprocessen, och därmed så skulle de lägga in sitt veto. Och eftersom att USA inte har godkänt en palestinsk stat så finns inte Palestina internationellt egentligen. Och anledningen till att stater så hemskt gärna vill bli just stater och erkända, det är att alla stater har enligt folkrätten och internationell rätt rätt till suveränitet. De är alltså suveräna stater. Det betyder att de själva bestämmer över sina inre angelägenheter. Alltså Sverige måste själva få bestämma över alla interna frågor. Det är Sverige som bestämmer hur mycket medborgarna ska betala i skatt, om vi ska ha försvar, var vi ska bygga vägar, järnvägar, allting sånt ska vi bestämma. Och det får andra stater inte lov att lägga sig in. Så det är Sveriges regering och riksdag som styr i Sverige. Och därför är det så himla viktigt för en regering att den blir erkänd internationellt. Annars så har den, saknar den maktmedel gentemot sina egna medborgare och det. EU däremot är ju då en organisation som faktiskt kan bestämma över Sverige. Där har vi alltså valt att själva lämna över en del av vår suveränitet till en annan stat, till EU i det här fallet. FN däremot är en mellanstatlig organisation. De får alltså inte lov att bestämma över en stat. Det finns ett undantag som vi kommer att titta på där, och det är ju den här responsibility to protect. Men det blir en senare genomgång. Det var allt för den här gången. Nej, det var inte alls det. För där kom nämligen en liten pil till att FN har alltså mindre styrka än EU. Och det är viktigt att komma ihåg också att